Avicii med Addicted to You i morgonpasset i P3. Det är Martina och Kodjo och Hanna den här måndagsmorgonen. Och vi hänger med Pontus Strimling. Alldeles underbar Pontus, älskar Pontus Strimling. Vi pratar om hygiennormer och det är väldigt intressant och roligt bitvis. Och ni ställer väldigt bra frågor via sms. Jag skulle bara vilja hänga kvar vid den frågan som Kodjo ställde innan nyheterna. Det här med hur hygiennormer skiljer sig mellan olika länder. För det är ju faktiskt intressant. Och vi pratade om att Sverige och Japan är typ i någon slags renlighetstopp. Nazis. Att vi är galna i hygien. Men hur skiljer sig de här normerna då från liksom land till land? Eller... Så vi har pratat om att det inte är att man behöver tänka på bakterier och så. Men det är verkligen så att i stora delar av världen så dör folk för att de inte har så stränga hygiennormer. Det finns stora delar av världen där folk fortfarande inte tvättar händerna efter att de varit på toaletten. Och det är samma område där den typ av sjukdomar som det sprider faktiskt dödar människor fortfarande. Det är ju inte alla som har tillgång till rent vatten heller. Liksom. Visst. Så det är inte så att jag tror att de här hygiennormerna sprids genom att man tänker igenom ordentligt. Men det är definitivt så att vi som nu känner till hur medicinen fungerar skulle kunna rädda massor av människors liv genom att sprida en del av våra hygiennormer. Men hur gör man det, så att säga? Eller liksom, ja, då får man ju aktivt informera då, menar du? Ja, precis. Det finns en mängd olika sätt man försöker. Man har försökt aktivt informera och berätta hur det hänger ihop. Man har försökt lämna offentliga poäng. Man har en poängbräda där man säger så här, och de här människorna har varit duktiga och byggt ett eget dass eller tvättat sina händer. Och så vi vet inte riktigt hur man gör. Nej. Det är en mängd människor som försöker hitta bra trick. Men i mångt och mycket så har de ingen teori bakom vilka försök de gör. Utan de testar allt som man kan tänka sig skulle kunna funka. Så en del av det jag jobbar med handlar om att bygga upp en bättre förståelse för vad som borde funka i de här systemen. Ja. Får jag fråga? Nej! Jag vill ha den här frågan från Emma nu. Som okay. Förlåt. Nej, men jag tycker det var ingen som visste att du satte med Emma. Nej, men jag tar det innan nya. Men det är inga, jag tänker på min farmor och farfars badrum. Där hade de bidé. Och bidén ser man inte så ofta längre i nya moderna badrum. Och Emma har en fråga på detta ämnet. På tal om hygien, ja. Det finns ingen annan del på kroppen som man skulle nöja sig med att torka av med endast papper efter att man fått bajs och kiss där. Förutom rumpan. Undrar vad de kommer säga om oss gällande det om 100 år. Ja, det är jättebra. Jag kan absolut tänka mig att bidé kommer tillbaka. Ja, kan jag absolut tänka mig. Det är en trevlig inredningsdetalj också. Vi använder dem inte. Det är därför de försvann från våra badrum. Ja. Men det låter jättenormalt för mig att folk inte kommer vilja torka sig, utan skulle hellre vilja att det bara sköljdes av. Eller att det kommer något ännu smartare trick för att göra det. Finns det inte toaletter med liksom en strå? Jo, det gör det. Jag har för mig att det till och med är i Japan. Ja, Japan, ja. Där finns det. Där du får det på köpet. Men kommer åt en slags fjärrkontroll till toaletten med en mängd funktioner som jag... Ja. Är det sant? Flash, massage. Ja, men det är ju så. Toaletten, nu var det jättelänge sedan jag var i Japan. Men när jag var där så toaletterna hade... Ja, jag var i Tokyo. Ja, en liten resa jag gjorde för länge sedan. Och då på hotellen så hade toaletterna... Alltså det fanns så mycket funktioner. Dels så här att tvätta av och musik. Och, alltså det var som en liten rymdstation. Man satte sig på den där och knappar och... Jag får med att den pratade. Ja, det var ju ganska läskigt. Men jag var ju så... Man är ovan med det. Konnichiwa. De har helt andra toaletter. Men, wow. Det är ingen förändring vi ser just nu, ska jag säga. Det är inget på väg ditåt. Då skulle jag hellre gissa på att vi antagligen använde flera lager papper än man gjorde tidigare. Så hur mycket papper som behöver vara mellan din hand och när du torkar dig. Exakt. Vi minns väl alla det Seinfeld-avsnittet. Ja. You can't spare a square? Vadå en square? Det räcker ju inte att torka med Elaine Lortfia. Kolla på lortgrisen. Elin skriver: hej, min uppfattning angående varför fler och fler kvinnor behåller baddräkten på när de duschar på badhus är spännande. Att det handlar om prydhet och motvilja att visa sig naken för främlingar, inte om bristande renlighet. Rådande skönhetsnormer väger tyngre än renlighetsnormer i detta fall, tror Elin. Ja, det är jättebra. Det kan det ligga någonting i kanske, att vi är mer liksom oroliga för att bli dömda för hur vi ser ut. Och det skulle jag också
förklara varför jag upplever att det finns en skillnad mellan herrarnas omklädningsrum och damernas. Mm. Fast jag kan nog säga att jag duschar inte efter. Jag har tränat på gymmet. Jag tror du duschar hemma. Ja. För att du inte vill visa upp dig? Japp! Yep. Varför ska jag stå naken bland en massa andra människor? Varför ska du göra det, gullis? Jag vill vara hemma. If we're not married, you don't have to see my nude body. Jävlar, Mikael skriver: hej, hur kommer det sig att oralsex helt plötsligt har blivit okej? Okay? Till och med hett när man gillar någon. Skulle någon fråga mig för ett år sedan skulle jag inte kunna tänka mig att götta ner mig i någons sköte. Extremt bakterierädd utanför sängen. Jag är 18 år och har min första förälskelse. Men vänlig hälsningar, Mikael. Ja, alltså, jag tror inte att det senaste året så har oralsex blivit så mycket mer. Det är just i den här människans liv som det här men jag förstår vad Mikael menar, och jag tror det han vill komma fram till, om jag får tolka det lite fritt här, Mikael. Ja, det är lugnt, kör på, Kodjo, du är briljant. Tack, Mikael. Är att, alltså så här, när man först, alltså så här, jag har ju lättare att typ min fru till exempel, jag har inget problem med hennes kroppsvätskor och liksom vi hånglar och vi pussar och allt det där. Jag har inget problem med det. Men då skulle jag direkt träffa någon idag, så är jag inte det första jag tänker så här: åh, vad härligt med dina kroppsvätskor. Hänger du med? Absolut. Och jag skulle säga, det är inte bara så att det är hennes kroppsvätskor, utan det är just de här situationerna som du inte har något problem med. Hennes kroppsvätskor har du fortfarande problem med. Så skillnaden mellan att säga hångla med din fru och att hon spottar din mugg och att du dricker det. Det är en enorm skillnad. Jag får inte ens nysa på dig. Ja, det är jätteskillnad. Så det finns... Älskar du mig? Ja, jag lovar. Det som jobbar emot de här grejerna är ju att vi vill ha någonting av situationen. Ja, att precis. Det är gött med oralsex. Liksom. Ja, och det gör att vi, låter bli att tänka på det så pass många gånger så att det blir normalt och börjar kännas helt okej. Okay. Ja, I love your style. Ja, det är verkligen mycket konkret förklarat. Ja. Älskling, du behöver inte spotta i en kopp. Jag kommer inte dricka. Jag säger det nu. Jag vet inte om det spott kan man tycka är liksom vidrig. När det inte är liksom... Men jag har ju hört en gång som jag tycker är så bra, att en definition på smuts. Smuts är partiklar på fel ställe. Oj. Att det är liksom det enda som är smuts. För det är alltså... Lera behöver inte vara smuts om det ligger i en lerpöl. Okej. Ja. Du köper det. Då tänker jag så här, om man flyttar vätskor från sin naturliga miljö, till exempel... Om man alltså hånglar, ja, har inga problem. Ja, exakt det. Och så fast man sen spottar en kopp. Det måste alltså den, när det är på fel ställe, att det blir äckligare då. Nej, jag tror inte det. Jag förstår idén. Bajs i en tårta är äckligare än bajs i en toalett. Bajs i en tårta är äckligare än bajs i en toalett. Men bara du tänker att du ska äta tårta. Nej, det är väl aldrig att tänka sig bajs och tårta. Det öppnar upp nya forskningsområden, Anna Hellenkvist. Jag tror att det är att vi har accepterat de här grejerna för att vi har vant oss vid dem i vissa situationer, skulle jag säga snarare. Så det har så det är rätt ställe, men det, anledningen till att det är rätt ställe är för att det är det stället där vi har behövt ta det hela tiden. Vi tycker att bajs är äckligt, men att bajsa i toaletten, det har vi gjort så många gånger så att det börjar vi acceptera som så här: okej, okay, just där, just då är det okej. Okay. Ja. Jag helst ska ingen titta på när jag gör det. Okej. Okej. Okay. Ja, nej, men jag tar rätta till mig. Ja. Mm. Ja. Ingen ska titta. Therese ska avskriva och skriva: hej, min pojke kommer från Portugal. Och en gång när vi var och skulle handla mat på en mataffär, handla fisk på en mataffär, höll tanten bakom disken i sina handskar och hårskydd på att smälla av när min pojkvän sträckte armen över disken för att visa hur stor bit av fisken han ville ha. Nej! Han får inte röra! Min pojkvän såg helt frågande ut, då han är van vid att vid affärer och marknader i Portugal där du får röra och hålla i fisken innan du bestämmer vad du ska handla. Det är ganska stor skillnad bara på Portugal och Sverige och vad vi är vana vid. Ja. Ja, ett gott exempel på det då, helt enkelt. Det här var ju väldigt, väldigt mycket mer informativt än vad man hade kunnat gissa i morse. Tack snälla Pontus för att du kom till oss idag. Kul att komma hit. Det var jätteroligt. Ja, tack. Jag hör Rebecca och Fiona, Candy Love, innan Naughty Boy och Sam Smith med La La La. Kaj. Hej. Avannonserar låtar här. Okej. Okay. Ja, hörrni, vi ska gå vidare nu från hygiennormer till
kanske att du hade ju, förut fick vi välja på två saker och då valde vi den ena, Kodjo, och nu har du den andra kvar som du vill berätta om, eller? Alltså jag har till och med tre. Jag kompletterar ju med ytterligare nyheter. Ja, det är mycket, mycket bra. Okej, utan att berätta för mycket om vad den här artikeln handlar om så är det... fuck it. Berätta bara. Ja, men jag kom inte på något bra. Nej. Eller? Gjorde jag det? Vänta. Nej. Dumskalle, helt enkelt. Ja. Och sen har vi Iron Man IRL. Och sen har vi I'm not a space alien. Ja, vi lyssnar. Vi lyssnar. Transparens! Transpa-fucking-rens! Ska jag berätta eller vill ni själva förklara vad som hände nu? Du kan göra det. Ska jag begöra? Okej. Okay. Jag sitter mest och pratar med er som sitter och lyssnar. Ja, vi är tre i rummet, men det är en som pratar med er där ute. De andra två, den ena håller på att ta på sig läppglans. Den andra, jag vill inte nämna några namn, märker att den andra håller på att ta på sig läppglans och blir så här... med handtecken. Åh, får jag prova? Varpå den andra är så här, den är faktiskt bra. Här får du. Nej. Nej, men du fattar inte riktigt sista, för jag var lite så här, det där såret du har här, är det okej? Frågade jag då. Då blev hon sur. Ja, men tänkte jag ändå räcka över. Kränkt. Jag gör väl det då. Och då hamnade ni mitt i slutet på mitt upplägg och insåg att ni inte var med. Är det här bra återfuktande? Ja, det är det. Ja, men det där såret du har där, är det något som smittar, tror du? Eller? Nu är det för sent. Det behöver man återfukta. Ja. Nu är det för sent. Man får inte glömma återfukta såret. Nej, det är ingen fara med det, tror jag. Tror jag. Jag vet inte. Du får den där med dig. Nej, okej! Okay. Vilken bra. Jag vet. Ta den i mitten. Ja, visst. Den tycker jag också det faktiskt lät. Both of you. Jag är väldigt fritt nu. Ni får inte vara med längre. Så, framtiden är här idag. Ja. Amerikanska, nu så här via DN. Och en föredömligt kort artikel också. Det tackar vi för. Men säkert från TT, är det? Jajibus. DN. Men det står längst ner. Gå ner då. TT står det. Nej, det var DN. Jaha, okej. Ja, en föredömligt kort artikel från DN. Där de nu rapporterar att framtiden är här idag. Vi känner ju alla till... just det var det jag skulle göra. I alla fall, vi känner alla ihop, för jag hade tänkt köra... Ja, men jag hade tänkt köra den här Iron Man-låten. Men nu finns det inte tid att komma på det nu. Men i alla fall, nu hörde du hur det skulle gå till i mitt huvud. Tack för ditt stöd. Ska du ha lite mer läppglans? Det smakar apelsin. Det är faktiskt ganska god smak på det här. De har tagit fram nu en prototyp direkt för amerikanska elitstyrkor som då funkar som, alltså som Iron Man. Du kommer vara skottsäker med för lättare skott, och jag har googlat lite grann och läst på lite om den här dräkten. Och inte nog med att den är relativt skottsäker, du har kameror runt om på hjälmen som gör att du har en 360 graders vy på hela ditt område. Nej, it doesn't stop there, my dear. Utöver det, om du köper den här uniformen nu, så får du också, så att du har, alltså från huvud till tå, så har du då skydd för hela kroppen, för lättare skott, så att folk kan stå och skjuta på dig. Skottsäker, nemas problemas. Tror du att det räcker där? Nej, vi lägger på en till grej. Ibland har de på sig en kroppsdräkt som är likt en Iron Man. Jag hörde inte vad du sa. Ibland har de på sig en kroppsdräkt likt en Iron Man suit, så blir det varmt och svettigt. Vad behöver man då? Fläkt! Boom! AC-system! Installerat och klart! Gött. Men du jobbar ju långa dagar, mycket marscherande, mycket springande, mycket duckande för kulor och sånt. Då kanske du också blir törstig. Och vad finns det då? Minibar! Ja! En minibar! Nej, vatten. Men, kan man också låsa fast det så att man kan stå och sova? Det vet jag inte, men det är fan en bra grej. Ja, precis. Man bara låser fast fötterna. Eller, gör en skitbra idé. Med ett litet munstycke kan man snabbt blåsa upp baksidan på dräkten. Så man bara, kudde! Smart. Skönt. Det här får de ju komplettera. Det kommer de att lägga till. Ja, säkert. Oh, would you like the sleep package? Men utöver det så kommer den också ha... Och det här är det som är så fruktansvärt sjukt. Att prototypen kommer ha... Den kommer kunna alltså läka mindre sår. Nej. Med så här, inflatable tourniquets. Alltså, den kommer, alltså blir du skjuten i armen så har den... Men du blir ju inte skjuten i armen, för du har ju det här skyddet. Ja, men du klarar inte alla kaliber på skott. Okej. Blir du skjuten i armen, då kommer den kunna vara så här... Ja, men här så fluffas det till och så blir det som ett litet bandage så att du klarar av att strida. Vem ska få ha på sig den här? Elitsoldater, alltså elittrupperna. Mm-hmm. Börjar de ju med, sen kommer alla ha på sig dem. Ja. Och inte nog med det. Du ska kunna springa, hoppa, krossa dörrar med uppemot 50 kilos packning eller mer
som en bris, för att den har ett exoskeleton som gör att du blir ännu lite starkare än och kan springa snabbare och sparka hårdare. Ja, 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 och hela tiden har den här tyngden på ryggen som känns som en fjädervikt. Så köp den nu medan du har cash i fickan. Vad kostar den? Jag har ingen aning, framgår inte alls i artikeln. Jag tror inte att de kommer. Den kommer inte att gå ut på TV-shop som en rolig. Jag hoppas det. Alltså, jag kommer ju köpa den på en gång och måla den i morgonpassets färger. Det vore kul om vi kunde få hit den och liksom för test. För tests skull. Borde man inte liksom avveckla krig? Jo, jo. Jag sorry, det är en öppen dörr här. Ja. Avveckla krig, men, ja. Men det är väl ändå roligt att testa den här dräkten. Man behöver ju inte ha skjutvapen. Nej. Alltså, när man testar den. Nej, man kan bara springa runt och se om det är roligt. Mm. Det enda som jag känner saknas, och det hoppas jag väl att det kommer de väl snart, det är ju att den ska flyga också. Ja, ja, men det är nästa steg. Det här är väl bara första utkastet, så att säga. 2.0, flying man suit. Och då helt plötsligt behöver vi inte bilar. Vilken dröm. Då kommer alla att ha såna. Fast det blir svårt när man ska skjutsa folk, typ med barnen på dagis. Nej, men man kanske kan koppla ihop här bak med små, små dräkter som man sätter på där bak. Now for kids! Ja. Ja, men glatt tycker jag. Eller en ryggsäck kan man ju ha med barnet i. Ja, ja, en barnsäck. Ja, men så en fram till, en bak till. Ja, svårt att skjutsa vänner dock. Fast ja, men varför ska man skjutsa vänner? De har ju egna dräkter. Just det, det är sant. Jag hade inte tänkt så långt. Nej. Men ja, då lägger vi första beställningen. Mm. När de väl ligger ute. Fredsdräkten. Fredsdräkten, framtiden är här idag. Med minibar och kudd. Ja, och små minihamburgare kanske. Och så ryggmassage. Det skulle ju bli ja, verkligen. Jag har ju kommit på en skitbra grej med drinkar to go. Ja, det har du! Ja. Är det typ som en den ska lanseras snart. Linnea Henriksson, du söker bråk. Jag kräver dans. Nu har vi med oss Sofie Edvinsson. Hallå. Hej, hallå. Sofie. Hej Sofie. Hej. Hej. Vart befinner du dig någonstans då? Jag är i Varberg centrum. Jaha. Och vad händer i Varberg? Vi är ju vart där. Ja, Varberg. Nej, här händer inte så himla mycket faktiskt. Det är rätt dutt så här. Alltså, vad gör du i centrumet då? Just nu är jag på jobbet. Mm-hmm. Ja. Vart jobbar du? Jag jobbar på Skorett. Som det finns andra skor. Det är klart att det finns massa olika skoaffärer i Varberg. Det är ju lite av en metropol. Ofantligt många. Du har ju blivit riktigt jädra firad på Alla hjärtans dag, du. Ja, det måste jag säga. Vad hände? Berätta allt. Berätta allt. Nej, min fina pojkvän bjöd mig till London. Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Ja. Åh, vad mysigt. På en romantisk weekend. Ja, det får man väl säga. Det var, jag fick det i födelsedagspresent. Fyllde år i början på februari, så fick jag det då. Okej, berätta om resan då. Hur var den? Den var fantastisk. Ja. Vad gjorde ni för något? Hade ni 10 biscuits? Alltså man tror ju att man ska hinna med mer än man gör på sådana där grejer. Men vi var på stan och shoppa lite, och vi var ute på nattklubb, och vi var ute på middag på restaurang och sådär. Ja, mysigt. Oh, vad roligt, för att för en gång skulle inte bli besviken på lärtans dag. Nej, gud nej. Tvärtom måste jag säga. Ja. vad fick han av dig då? Mm-hmm. Bra fråga. Han fick ett fotoalbum. Jaha. Ja, jag hade gjort ett litet fotoalbum på våra resor. På era resor? Ah, vad fint. Ja. Ni är ju ganska duktiga på att ge presenter, anar man ju här. Hur länge har ni varit tillsammans? Ett halvår ungefär, så det är inte så länge. Du förklarar allt, min vän. Ja. Men en del är ju bra på presenter, och då kan det hålla i sig också, för att vissa tycker att det är kul att ge, och en del är ju värdelösa på att ge presenter. Ja, jag fick bastning på min present. Ja. På Alla hjärtans då? Ja. Vad gav du då? En ansiktskräm. Du visste att hon hade 12 stycken exakt likadana. Ja, okej. Det var dåligt då. Nej. Det var inte riktigt i Antons liga. Nej, Anton har gjort det med bravur. Fast sånt gjorde jag också för 10 år sedan. Mm-hmm. Men, vad var det bästa med London, tyckte du? Svårt att säga. Kanske, vi var på Camden Market. Det var ju väldigt trevligt. Oh, visst är det häftigt där? När de har loppisen. Ja, det är fantastiskt. Vet du, min moster bor alltså 10 meter från loppisen. Ja, det är drömmen. Ja. Jag har aldrig varit där, men det låter som en jätterolig upplevelse. Superroligt, det är jättenice. Ja, det är en stor marknad bara. Ja. Så det är jättehäftigt. Köpte du någonting? Ja, vi köpte lite bilder som vi ska rama in. Mm-hmm. Mm. Kul! Lite härligt. Lite London-profiler, ja. Vadå för London-profiler? Vi ska ju ha en bild som jag köpte.
Vad var det för profiler? Mm. Det var ju Twiggy och lite sådär. Ah. Bob Dylan, vet inte om han är någon London-profil, men det var de bilderna. Ja, coolt. This Bob Dylan, yeah, that's London love. Yeah. That's London all over the place. Bobby. Du, ja men vad härligt. Nu ska vi lyssna på Antons favoritartist. Precis. Som är Håkan Hellström. Ja, och du också, är det favoritlåten eller har du liksom valt ut den? Nej, det är nog inte hans favoritlåt, men jag tycker den är så himla fin. Så jag tänkte han får den ändå. Ja, det var jättefint tänkt. Ja. Du, vi ska lyssna på Du kan gå din egen väg. Precis. Ha en fortsatt fin dag i Varberg. Detsamma, tack ska ni ha. Tack, tack själv! Tack. Hej! Hej då.